Jag har tänkt på det här med Norgehistorier. De berättas ju över hela världen. Ja, fast då handlar det inte om norrmän förstås, nej. Skulle väl låta väldigt konstigt om folk i Bangladesh pratar historier om norrmän. Nej, men grannländer emellan, de tycker om att berätta roliga historier om varandra. Måste betyda att norrmännen berättar historier om svenskar. Undrar vad det ska vara bra för. Finns väl ingen där som begriper dem. Vet ni förresten hur en norrman knyter skorna? Jo, så här. Så här. Kom, nu kör vi igång. Det var tre norrmän som hade de, alltså vi åker mitt Sverigeturism gör ni till dem. De åker över ibland så där och så försöker vi locka norrmännen hit för de har så mycket pengar. Så kommer de hit och så är de turister här och så köper de upp allt vårt gamrat och så åker de hem igen. Och det var tre stycken som var här, de hade tagit sån här vildmarksturism i Viksjö var de. Ni hittade Viksjö, ja visst. De gick där på skogen och gick och gick och så plötsligt så springer de på ett spår. Och den första norrmannen, han faller omedelbart på knä. Undersöker spåret med kännaren min noga och så reser han så upp och så säger han: detta här, som har gått fram här, det är en älg. Det är en älg som har gått fram här, är det en älg som har gått fram här? Nej, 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 säger en andra norrman. Det är inte mulig alltså. Det är en björn som har gått fram här, det är helt klart. Det är en björn som har gått fram här. Den tredje han inte säger någonting för han blir överkörd av tåget. Nej, men jag kommer att tänka på när du berättade en historia så tänkte jag på det var tre stycken Piteåbor. Måste berätta något om Piteå, ja, min hemstad. Så var det tre stycken Piteåbor som satt och skröt lite för varandra om sina fäders bilar och sådär, vilken som hade snabbaste bilen. Och så säger den första killen då att ja, och du vet att farsan min, han har ju en Audi Quattro. Han kör ju neråt Stockholm på ja, 6 timmar sådär. Inga problem. Ja, den andra killen, det är väl nog att skryta med min farsan, har ju ett Saab-plan, sån där tvåmotorigt. Han flyger ju ner på 2 timmar, 6 timmar, det är väl nog att skryta. Och sen den tredje killen då. Ja, vet jag vad ni snackar om. Min farsan har idag alltså en Volvo 245 kombi. Farsan jobbar på AC, han slutar 4, hemma jävlat kvart i. Nej, men jag kan väl säga som det är. Det är helt naturligt att vi skåningar inte blir så imponerade. Och där är ju en sillastrypare. Ja, det vet ni förstås vad det är. Sillastrypare från Limhamn. Han hade en gammal kamrat och arbetskamrat som tidigare hade bott där nere. Men egentligen var det stockholmare och han ville gärna ha upp sin kamrat till Stockholm för att få visa. Och fint det var där uppe. Du måste ju komma upp och se huvudstaden. Här finns det grejer, säger han då i telefon gång på gång. Nej, jag tycker inte det är mycket att föra efter. Här är rätt bra som det är här nere. Men i alla fall efter några års tjat så åker den här sillastryparen upp. Och han blir mottagen vid stationen och hämtar i en öppen bil. Och väldigt tjusigt stor är den också. Ja, förstår du, här ska man ha stora grejer i Stockholm. Så nu ska du få se på stan. Och så kör han runt och visar. Här har du Hötorget. Och har du sett, titta, stadshuset. Här är det slottet. Se vad stort och fint allting är här. Ja, Stockholm är Stockholm. Kaknästornet. Har du sett vad högt? Det är annat hemma i Skåne, vet du. Ja, jag vet inte riktigt. Så jag han sillastryparen hela tiden. Men i alla fall, nu ska du ut i skärgården förstår du. Nu kommer du få se på grejer riktigt. Och så ut med Vaxholms båt. Har du sett måsarna va? Och så ut. Där är prunkar och växer och gror. De här korna vet du. Sånt har ni inte i Skåne. Och titta vad blommorna blommar upp. Det är stora. Har du sett vilka bin som sitter på blommorna va? Har du sett så stora bin någon gång? Sillastryparen tittar bara och så säger han: vad är det med dig? Himma är de stora som svalor. Nej, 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 stopp och belägg. Stora som svalor. Det går väl inte an. Jag menar, hur fasen kommer de in i kupan? Det skiter väl jag i.
Jo, att norrmän, de är väldigt noga med det här med trafikregler. De är mycket mer noga än vad vi är, och det beror på att de har ohyggliga böter. Ni har sett att man har börjat nu med sån här kamerövervakning på svenska vägar. Men det är gammalt i Norge, de har haft det här jättelänge. Om du kör 10 km för fort i Norge, då åker du på 10 000 spänn. 10 000 kronor i böterna. Norska. Ja, du vet, då är vi uppe i 12. Ja. Visst, och likadant är det med säkerhetsbälten. De är jättenoga med det. Och då tar de ju bilder på dem. Och får de då syn på att man inte har säkerhetsbälte på sig första gången, då är det 5 000 kronor. 5 000 norska i böter, det är inte klokt. Och skulle man slarva en gång till och de får en på bild sådär, va? Så att man inte har något säkerhetsbälte på sig. Då åker man på 30 000 spänn. Norska, 30 000 här, ja. Och skulle detta ske en tredje gång, då tar de bälte. Det var en nyexaminerad läkare, alltså, som skulle jobba på ett mentalsjukhus. Och han tyckte liksom, när han varit där någon vecka, att det var väldigt fixerat vid piller och medicin och att alla liksom skulle hålla sig lugna och liksom, det hände ingenting. Så han, det är ju så när man är ny på ett jobb, man vill, liksom, man vill göra någonting så att man gör någon förbättring så att det märks på något sätt. Så han hade en idé om att han skulle låta några patienter få liksom, utforska saker och ting. De skulle få välja ett ämne och använda biblioteket och liksom verkligen läsa om saker och ting och lära sig och berätta för honom vad de kommer fram till. Och då var det då en kille från Norge, och så var det en kille från Finland, och så var det en kille från Piteå. De tre ville ställa upp på det här försöket, så att säga. Då skulle de enas om ett ämne, och då valde de just spindlar, skulle de prata om. Så då, det gick väl en 2-3 veckor, och de använde biblioteket, och det verkade väldigt lovande alltihop och sådär. Ja, så hade den här tiden gått, och så skulle de komma in en och en och berätta för den här läkaren vad de har kommit fram till. Ja. Och så kommer då norrmannen in först, och läkaren är väldigt spänd på hur det här ska bli, och han har höga förhoppningar om att det här kommer bli bra. Så kommer norrmannen in, och så säger läkaren: ja, vad har du kommit fram till idag? Ja, spindel, de har ju 8 ben, det har de, och de kan ta död på flugor, kan de. Ja, det var allt. Ja, det var nog allt, ja. Ja. Det var inte så kul liksom. Han hade ju hoppats på lite mer, men det var ju 2 kvar, så det finns ju fortfarande hopp att det kan ändra sig, det här. Ja. Så kommer finnen in och: ja, vad har du kommit fram till då? Har du liksom hittat någonting roligt om spindlarna här? Och nå, de är ju svarta och de klättrar i nätet. Jaha, det var ju inte kul. Det var allt liksom. Så nu hade han väl mer eller mindre gett upp då, när den här killen från Piteå kommer in. Så sätter sig killen från Piteå ner och ja, vad har du kommit fram till, säger läkaren då lite så här. Han har nästan gett upp hoppet. Då slänger han fram en jättelik fågelspindel på bordet. Alltså den är stor och lurvig, otäck. Kolla här nu, va. Och så säger han då: höger om. Och spindeln börjar gå till höger så här. Vänster om. Och spindeln gick till vänster. Tillbaka till mitten. Tillbaka till mitten. Det här var ju fantastiskt. Men den här läkaren var imponerad att han kunde få den här spindeln att göra de här sakerna på 2-3 veckor. Men du vet, nu har jag kommit på en grej så här, att kolla här nu. Så tog han upp spindeln och drog bort alla 8 benen på spindeln. Så att den låg där. Den var ju otäckt där. Kolla här nu, va. Höger om. Det händer ju ingenting. Vänster om. Ingenting. Ja, du vet, jag har ju kommit på att tar man bort benen på då blir de ju döva. Vet du vad som är litet och svart och hänger i en lampa? En norsk elektriker. Vi syns om en vecka. Hej. Jag såg min fru på stan igår, men hon såg inte mig. Nej, hon såg dig. Hej. Jag tror inte på det här med att det egentligen bara finns 7 roliga historier. När jag har 2 kompisar, Göran och Allan heter de. De berättar vitsar för varandra hela dagarna. Det är olika och det är liksom hur mycket vitsar som helst.
De berättar det så ofta så att till slut så sätter de numret på vitsarna bara för att klippa dra hela historien. Ja, ibland så kunde Göran säga till Allan 27 och så skrattade Allan. Och så sa Allan 14 och så skrattade Göran. Ja. Ja, fast en gång sa Göran 84 och då skrattade Allan alldeles något kopiöst. Men vad är det så Göran, varför skrattar du så mycket åt den? Jo, sa Allan, att den har jag aldrig hört förut. Kom. Hej. Stina! Ja? Är din där? Det tror jag är lite äppelcidervinäger. Ja, oh, wow. Jo, apropå whisky så satt två karar upp i en skybar i New York högst upp och kröka lite tillsammans. Den ene säger till den andra, du, jag ska bjuda på en whisky som är helt otrolig. Du har aldrig varit med om maken med ett skorfos. Beställde in den. Titta på killen. Det här är dynamit, vet du. Man kan flyga när man druckit den här whisken. Nej, lägg av, säger killen. Du skojar. Nej, sant. Kolla här. Säger han. Går fram till fönstret, öppnar fönsterrutorna och kastar sig ut. Gör en snygg båge och kommer tillbaka och landar. Gå in och sätts vid bordet. Ja! Men det här är ju fantastiskt, säger killen. Tar en klunk. Oh. Det är inte äppelcider, min egen. Gå fram till fönstret, öppnar det och kastar sig ut, glad i hågen, och dånar ner mot marken och smack går det 1000 bitar. Andra killen sitter helt iskallt kvar vid bordet. Beställer en whisky till och då säger bartenden, fy fan Stålmannen, vad du är taskig när du blir full. Det här hände för en massa herrans år sedan bort i Irland. Det var två irländska bröder som var ute och rodde på havet och la någon nät och grejer där. Och det kom en fruktansvärd våg. Så båten höll på kantra och det höll på att gå riktigt illa där. Så årorna, de for i all världens väg. Och där satt de och tittade på varann. Och, jaha, vad gör vi nu då? Ja, det är inte så mycket att göra och det var bara att vänta och se. Det gick en vecka faktiskt. Det blir jävligt tråkigt där i båten. Då är helt plötsligt så hör de, det är väl 17:30 på morgon någonting, så hör de bonk, hör de. Då kör de, då driver de där alltså, och slår i en flaska så ligger och guppar det, va? Mm. Tänker om och plockar upp en flaska här och så ur med korken och puff. En ande. Ja. En sur jävla ande. Och gör ni här 17:30 på morgon, sa anden. Han var väldigt irriterad över det där att det var morgon. Och... Ja, ni får en önskning. Men det brukar ju normalt sett vara 2-3 önskningar. Men ni får bara en, för hon är bara 17:30 på morgonen. Jag hoppas att den ena brorsan fort som 17. Jag vill att hela havet ska vara Guinness. Puff! Puff. Och det var Guinness, ölet alltså. Mm. Och den andra brorsan, han hängde ju inte alls med. Och efter, ja, stod och tittade på det här. Och så blev han ju fly förbannad på brorsan. Och så sa han, men din jäkla idiot. Nu måste vi ju pinka i båten. Jaha, nu ska jag. Jo, alltså jag måste berätta. Det är ju... Man kan säga så här. Man ringer till doktorn. Ringer till doktorn och doktorn svarar, ja, hallå, jag är doktor Bergqvist, jajamensan. Du, det är så här, jag har ett stort problem. Ja, vadå då? Jag vet inte hur jag ska förklara. Ja, men berätta nu, säger doktorn. Ja, det är på morgnarna, va, till exempel, va. Frukost. Jag tycker inte om kaffe, så jag tar ju en öl, kan bli två. Sen går man till jobbet, jobbar lite grann och sen är det lite kaffepaus. Och jag dricker inte kaffe, så blir det en öl, två öl. Och sen är det då lunch. Sitter man och äter lite grann så här, va, och de andra dricker sån här ramlösa och så. Jag,
Ja, nej, jag tycker inte om det. Jag dricker några öl. Det kan bli två öl där också. Och sen så efter jobbet då, va, eftermiddagskaffet då, va, strunta i, så det blir två öl till. Och sen så efter jobbet så går jag alltid några polare, så går vi in på en pub, en trevlig pub. Och det blir ju några öl alltså, du vet. Och det kan bli någon liten drink också, en liten virrepinne och så. Jaha, ja. Och sen så går jag hem, jag har mycket förstående fru. Och då ska vi börja laga mat. Ja, du vet, det blir lite drinka innan maten, du vet, så här. Och sen så blir det två flaskor vin till maten, du vet. Och sen ska det alltid vara en liten konjak sen efteråt, så här lite några veckor. Och sen så... Sen börjar ju tv. Då är det liksom tv-drinkarna fram där, du vet. Och du vet, vi har så... Ja, då säger doktorn, men vad är det för problem där? Jag kan fan inte stå upprätt. Det är ju mycket, det är mycket så här, alltså, jag är ju som du, musiker. Och, och det har, man har ju varit på mycket turnéer i sina dagar, alltså, man har ju rest över hela jorden. Allt från Bryssel till Köttsjön. Köttsjön ligger i Jämtland. Ja. Några mil norr om Stugan. Jag var till Schweiz för några år sedan. Och så hade vi några dagar där, så kan det bli så här, man har några lediga dagar när man är ute på turné, för det, ja, de tycker det räcker med en spelning. Och så går man omkring där, så tänkte jag, ja, jag måste, vad gör man i Schweiz? Jag får köpa någon klocka med mig hem till kärringen då, så, ja, nu letar väl upp någon klocka här då. Det var fullt med klockor där och det hette Swiss hit och dit. Och det, jag vet, kan ju inte om det namnet, men det tyckte så fint ut. Så jag gick in till honom och sa, ja, hej, my name is Kalle. I want to buy a present for my wife. A clock, sa jag. Jaha, sa han, men ja, vi säljer inga klockor här. Jag är gynekolog. Ja, men du har ju hela skyltfönster fullt med... Fan, kan du skylta med klockor då? Jag bara tycker jag ska ha skylten då. Jag har en liten berättelse som är alldeles sann faktiskt. Det var, jag tror det var i Hälsingland någonstans. Det kom in... Det var på den där tiden som pastoraten hade hand om skatteskrivning och sånt där. Så det var ju några år sedan, det var innan skattemyndigheten tog hand om det. Så att han kom in, det var en Elof hette han, som skulle komma in och anmäla tillökning i familjen. Jaha, säger pastorn, det var liksom, nu tyckte han att det blev mycket, vad är det nu? Är det på den 11 ungar? Ja, det är 11 det här, ja. Men det var inte dåligt, nej då. Men brorsan, han är mycket värre, han har 14. 14, verkligen, med samma fru. Nej, vi har varsin. Är det någon som vet hur många stockholmare det behövs för att kunna skruva i en glödlampa? Nej, det vet vi inte här i Sundsvall. 11 ungefär, det är en som gör och så är det 10 på gästlistan. Tack så mycket för idag. Vi hörs och syns. Hej, hej. Vet du hur man ska få upp en blondin på taket? Nej. Man säger till henne så här: the drinks are on the house. Det var en kille som kom in på lanthandeln. Och så går han fram till expediten och säger: har ni öl? Nej, tyvärr, det har vi inte. Säger han bakom disken. Ja, har ni snus då? Nej, tyvärr, det har vi inte. Har ni skjutumspik? Ja, det har vi. Spika en lund då.
Hej Staffan. Hej Börje. Är din... Tack. Varsågod. Välkommen hit. Tack ska du ha. Berätta henne historier också. Det händer. Mycket bygger på mina erfarenheter och mina resor. Oho. Jag träffar ju så mycket intressant folk. Alla är ju intressanta egentligen. Jag träffar på... Mycket är ju Norrlands inland. Mm. Det är det mesta jag är. Mm. Så en ganska stor bonde utanför Vilhelmina. Jag såg han mycket djur av olika slag. Men såg han hade en stor gris med bara tre ben. Och det var jävla märkvärdigt. Den blir så stor med tre ben. Så jag frågade han, hur kom det sig att den där grisen bara tre ben? Hör du, den där grisen, den är jävligt speciell. Jag säger, hur då? Ja, du vet, härom året, pojken, han föll i dammen där borta. Vi såg ju ingenting, han är ju på att drunkna. Men grisen, vet du, över staketet bort drog upp ungen. En jävligt speciell gris. Ja, ja, men varför har man bara tre ben? Du, den där grisen, han är speciell. Du vet, svägerskan var. Hade ungarna med sig och bodde i gäststugan. Låg och sov. Då trillade vi ut med vedträ ur öppna spisen. Det började brinna. Mm. Ingen var vaken. Grisen, vet du, in i stian. Hoppade ut in, drog ut ungarna och kärring. Alla klarade sig. Jävligt speciell gris. Ja, men nu kan det komma så bara tre ben? Du, i fjol. Jäntan var ute här på kornresten med katten. Och lekte. Jag var ute med skörd i tröskan, såg ingenting. Jag var på det rätt över. Men du vet, grisen såg, hoppade över, tog ett enda banafs, kattungen och jäntan och drog förbi just när jag kom. Ja, men nu kommer så bara tre ben. Jo, men fan, en sån speciell gris kan man inte äta upp hela på en gång. Jo, när man är malaj i det militära så är man inte särskilt motiverad att jobba hårt. Och där var två malajer som... hamnade på flygvapnet. Och de gick i en hangar och släpade fötterna efter, så hade någon PSA-takvast med sig där. Och sopa, och sopa, och sopa. Och plötsligt började den ena... Ja, luktar konstigt här. Är det du som luktar? Nej, jag är... Jag vet. Nej. Fy fan vad det luktar. Ja, vi går vidare till nästa hangar. Då börjar jag sopa där igen. Det ser ut som att... Nej, men herregud, det luktar ju ännu värre här nu. Vad fan är det som luktar? Har du gjort på det, eller? Nej, jag har inte gjort på med det. Ja, men det luktar ju apa här. Vad, det här går ju inte. Det är klart att du har gjort på dig. Nej, men jag har inte gjort på mig. Kan vi inte sopa på här nu? Åh, fy fan vad det luktar. Jag kan inte vara i närheten. Dra ner brallorna så får jag se då. Så han drog ner brallorna där och så tittade den ena snubben. Ja, men vad var det jag sa? Du har ju gjort på dig. Ja, igår jag. Ja, det var en skolklass som var på delfinariet i Kolmården och tittade. Och delfinerna, de var så duktiga, de hoppade och snurrade och de gör konster och de är så söta på alla sätt och vis. Och då är det en pojke som sitter så här hela tiden och vill inte titta. Och till slut så går fröken fram och säger, men lilla vän, vad är det? Varför vill du inte titta på delfinerna? Jag vill inte rita en delfin när vi kommer hem! Om jag hörde på en uteservering i Provence, alltså jag reser ju oerhört mycket som ni hör. Flajosk heter den här lilla hålan i alla fall, så var den där gubbar som berättade en historia som lät alltså lite jobbig. För det var en karl som var prasslad med en gift kvinna, för karl hade lite oregelbundna arbetstider. Men givetvis så kom man ju hem när det inte var väntat. Så fort som tusan fick karl ta kläderna och kuta in i en klädkammare, alldeles mörkt. Och han sätter sig och hålla andan, så hör en röst där inne. Jävlar vad mörkt det är här! Tyst, säger han. Men fan, vem är du, vad håller du på med? Jag heter Patrik, jag bor här. Jag sitter och räknar mina kulor. Så här, ja, tyst. Vill du köpa mina kulor, får de för 500 spänn. 500 spänn, vad är kulor inte klok? Nej, jag kan gå ut och fråga farsan. Nej, här har du 500 spänn. Så gick det bara några veckor med där igen. Samma osis. Karn kommer hem för tidigt. In med kläderna i garderoben. Han sätter sig för att kolla andan. Jävla mörkt det är inne. Tyst. Vad gör du? Jag sitter och räknar mina små fotbollsbilder. Vill du köpa dem? 1000 spänn.
1000 spänn. Du är inte klok. Nej, jag kan fråga farsan. Nej, nu får 1000 spänn. Så att pojken har ju 1500 spänn på en månad. Och det visar han ju upp för föräldrarna att sitta och äter. Och pappa, var har du fått den där pengarna ifrån? Ja, jag tjänar gjort affärer, säger han. Nej, du har gjort något olag. Det här är... Nu följer du med till kyrkan på söndag. Nu får du gå och bekänna dina synder i byggbåset. Ja, han hade aldrig varit där. Jag tyckte det var intressant. Så de knuffade in honom. Han kom in där och tittade sig omkring. En jävla mörkt det var här inne. Och då hör man på den andra sidan. Men det är det här och din pojk bor i. Vilken fransk dialekt var det där? Sydfransk, ja. Jag tyckte jag kände igen den faktiskt. Man har varit ute på och rest så man... Jag tolkar mig själv simultant. Ja. Sen har vi mannen som hade problem i sin gastrit. Vad är det för något? Det är gaser i magen. Ja, gastrit, men det lär du snart få reda på det. Som hade beställt tid hos sin läkare och så kom han in. Varsågod, sitt här, Andersson. Tack så mycket. Doktorn, jag har sådana problem med. Det är min gastrit. Vad ska jag göra? Frugan håller på att gå ifrån mig. Ungarna vill inte hälsa på mig. Ja, jag har inte lätt. Ja, men herr Andersson, ett ögonblick igen. Ta den här nu och kom tillbaka som är 14 dagar så får vi se om inte det har hjälpt. Och han kom tillbaka som 14 dagar. Ja, varsågod sitt. Tack snälla. Doktorn för hjälpen. Men... Det har funkat jättebra det här. Ungarna tycker det är jätte... roligt. Och frugan hon bara ler hela tiden. Så... Oj! Livet leker. Vad kostar det här? Ja, det är 3500 spänn. Åh fy fan! Tack, det vill jag inte vara med. Ja, det har ju blivit betydligt hårdare det här med att få jobb idag och behålla det. Nu börjar man konkurrera om det. Jag vet hur tv-program i USA där man till och med har utslagning i programmet. Ja, och i Sverige har man ju kommit också till det att man börjar sålla. Folk måste visa upp någonting. Så jag hörde om några som slog som ett jobb att gräva telefonstolpar. Tre stycken. Och de fick tid på sig att gräva så många som möjligt. Och när de var klara, de fick kanske 8 timmar på sig. Så den första redovisade och tittade, hur många har du fått ner nu då? Så här, ja, 24 stycken. Så, ja, då tyckte de var jävligt bra. Men han vart ju ändå knappt slagen och sa det. Vi handlade borta, han fått ner 32 stycken han på den här tiden. Och så gick de till den tredje gilden och frågade, hur många har du grävt ner då? Två! Det blir inte mycket att se så nöjd ut. Om det här har fått ner 24 och 32. Så tittade han så här. Ja, men du ser vad många som sticker upp också. Kalle, han var 81 år. Han jobbade fortfarande i stallet. Han var väldigt, väldigt glömsk. Eller hade blivit det sista tiden. Och en dag så står han på stallbacken med ett rep i handen och funderar. Nej, nu blir jag lite osäker. Har jag hittat repet? Eller har jag tappat bort hästen? Ha det så bra. Hej. Du Uffe? Ja. Vet du vad man får om man korsar Göran Persson med Lena Olin? Nej. Ett hjärtligt tack av Göran Persson. Ja. Nej, jag kommer att tänka på, det finns ju väldigt många sätt att berätta historier på. När jag jobbade på Iggesundsbruk för många, många år sedan så var det en gubbe som brukade komma med sopmaskin. Han skrattade sönder alla vitsarna. Jag hörde aldrig vad han berättade, men det var ju så roligt ändå. Han kunde komma och säga sådant. Du ska få höra en rolig historia. Det var en kille som gick på strippklubb med tre stycken och så kom en jättesnygg strippa in och tog av sig alla kallar. Så sa han med dina för att du ska... Sista... Och jag hörde aldrig vad han sa. Jag menar, men det gjorde ingenting, för jag skrattade som en dåre. Men det var ju för att han hade så kul.
Och det är så, det finns så många olika sätt att berätta historier på. Nu ska vi se vad de kan bjuda på här inne idag. Välkommen in. Ja, det var ett par, de hade försökt länge, men ja, det blev inga barn. Och det här var ju, det var, ja, den biologiska klockan tickade fortare och fortare, det här började bli jobbigt, så att han förstod, jag måste göra någonting. Så han går till doktorn, så han tänker, jag måste ta reda på det, det måste finnas något sätt. Så han går till doktorn och doktorn säger, ja, i vanliga fall så gör vi ju alltid då en utredning, så att det första vi gör är att vi behöver ha ett prov på, ja, din sädesvätska. Om ni förstår vad jag menar. Jag förstår vad du menar sen. Ja. Och då ska du få en liten burk här av mig. Den tar du med dig hem. Och sen så... ja, fyller du den burken om du förstår vad jag menar. Jag förstår precis vad du menar sen. Nu är det ett lock på här. Och det får du inte ta hem förrän det är precis dags. Eller du får inte ta bort det förrän det är precis dags. För då kommer det bakterier och grejer där. Så det får du inte göra. Nej, jag förstår precis vad du menar. Så kommer du hit till den. Kommer du hit med den till mig imorgon igen då. Så ska vi titta, ska vi undersöka det här om det funkar allting sådär. Ja, visst. Så kommer han tillbaka. Dagen därpå. Burken tom. Ja, men säger doktorn, du sa ju att du förstod precis vad jag menar. Jag förstod precis vad du menar. Jag ska säga som det är. Ja, jag försökte med vänster hand. Och sen försökte jag med höger hand. Och sen ropar jag på frun och hon försökte med vänster hand. Och sen försökte hon med höger hand och sen försökte hon med mun. Ja, hon försökte till och med tänderna, men vi fick fan inte av locket. Hej Gunnar. Hej du. Är det Skåne då? Jo, det är säkert bra. Jaha. Det tror jag. Jo, det brukar det vara, så att det är det. Det är alldeles lysande, men det är skönt att komma ut ibland. Vi var i Stora Amerika för ett tag sedan, i Nashville, där mycket, finns mycket. Där stod en stånd här, man kunde läsa skylten, Banyo Burgers. De hade ju mycket hamburgare, men Banyo Burger, det var ett särskilt tillbud. Min kamrat sa, undrar vad det är? Ja, men testa. Och han beställde en Banyo Burger, så fick jag en sån här gigantisk sak som man kunde klämma in i handen. Liksom. Oh, shit. Jag brukar försöka vara lite folkbildare också när man är ute så här på olika sammanhang. Jag brukar vilja tala om såna här faktiska sanningar och sånt. Och då tänkte jag skulle berätta för er en faktisk sanning. Ni undrar naturligtvis allihopa hur många roliga historier det egentligen finns. Jag menar, vilket år i ordningen är det nu? Ja, det är 15 nu. 15 året. Mm. Och det finns alltså, nu ska ni få veta, det finns in alles 7 stycken roliga historier. Mm. Ja, det finns 8, det finns, men man låtsas inte om det. Nej, 8:e sorten, den kan man liksom... Men jag kan berätta reglerna så att ni vet reglerna, så att ni förstår att en sån vill ni inte höra. Det ska nämligen vara en man och en kvinna, och så ska de ska ligga i en dubbelsäng, de där två. Nu ska de inte vara gifta med varann så här, utan ska vara gifta liksom lite på varsitt håll så här. Och så plötsligt så ska det rassla till ut i tamburen, och då ska kvinnan sätta sig käpprak upp i sängen och säga "Aah!" utan att han där ute hör det, va? Det är svårt, men hon fixar det på något sätt. Sen ska hon försöka bli av med gubben där i sängen vid sidan om så där, förstår ni? Förstår? Ja, då vet ni reglerna. ni kanske vill höra en sån ändå? Ja. Okej, alltså. Nu har ni valt själva. Det var en man och en kvinna. De låg i en dubbelsäng. De var inte gifta med varandra. De var gifta på varsitt håll så här. Plötsligt rasslar det till ute i tamburen. Kvinnan sätter sig käpp... Ja, det är bra. Håll för nu. För det är nära. Kvinnan sätter sig käpprak upp i sängen och säger... Ja, visst. Men hon hinner inte mer, för gubben, han är blixtsnabb. Han rusar in, han tar tag i älskaren som ligger bredvid henne. Han tar tag i hans hår så här och rycker upp honom så. Det gick åt helvete, han hade topé. Får göra honom. Han tar han i öronen istället. Han rycker upp honom så. Och så tittar han honom djupt i ögonen och så säger han, hörru du, det är i alla fall mig hon älskar sen. Pjö, säger den älskaren där, det är ju mig hon älskar. Det sa hon till mig alldeles nyss när vi låg här i sängen. Du, vi har varit gifta i 20 år, det är klart att det är mig hon älskar. Det är mig hon älskar, och så håller hon på så där. Till sist ledsnar ju gubben, då springer frugan ut därifrån, måste jag ta honom också. Så det är bara de två kvar i rummet. Och då ledsnar gubben och så säger han, du, där borta, i nattduksbordet, i översta lådan där ligger en revolver. I den har jag 2 skott.
Nu tar jag den, så öppnar vi fönstret, så skjuter jag två skott ut genom fönstret. Sen slänger vi oss ner på golvet båda två och låtsas vara döda. Så ska vi se vem det är som hon sörjer, ska vi se, ha? Ja, okej då, säger han. Vi prövar det. Så mannen går bort, han tar pistolen, skjuter genom fönstret. Blam, blam, och så slänger de sig ner på golvet. Och frun kommer rusande, rycker upp dörren, ser förödelsen, skriker tvärs genom rummet. Du kan komma ut nu, Stig, de är döda båda två. Som vill ni inte höra. Nej. Jag kom på en liten historia, om jag kan ta den bara så helt apropå. Det var en man och en kvinna som ligger i säng. Ja, det sa jag. Och så rasslade till det dörren. Tamburen. Tamburen, ja. Och hon kastade sig på så här. Ah, skrek hon. Fast mera så. Ja. Och så, mannen hennes hade varit ute och spelat golf. Men han kom hem lite för tidigt. Han kom hem en timme för tidigt. Så att han, ja, visst, det var det som var fel. Så att killen, han rusade upp. Han var lite snabbare än din kille. Så han rusade upp och rusade in i garderoben. Och så drar han dörren. Precis, han precis drar han dörren när golfspelaren kom in nästan helt och hållet. Ja, visst, det var ett litet paket som var kvar utanför. Och det var liksom för sent att liksom så. Ja, visst, han står där och håller i sig. Och killen, vad håller du på? Vad ligger du för mitt på dagen, säger golfspelaren. Ja, jag har sånt i huvudet. Jag har sånt i huvudvärk. Och så tittar han på ett garderobdörren och får se det där som hänger. Vad är det för någonting? Ja, det är kinesiska klockor. Vad ska hon säga? Han kom inte på någon annan. Han kom på kinem. Ja, så säger han. Och så går han dit och så, ding! De hörs ingen. Ja, men det är kinesiska. Ta han till lite hårdare. Så. Nej, de hörs ingenting. Ja, men det, så tar han upp driven. Så, jo, visst är. Och laddar så här. Och då hör man inifrån garderoben. Plingeling för helvete. Den är sann. Den är sann. Ja. Det är alla de där. Alla de. Men du. Ja. Östen. Mm. Ja. Vet du vilken som är världens minsta fågel? Känner du till den? Nej, det är väl kungsfågel eller kolibri eller något sånt. Nej. Har du fler bud? Minsta fågeln? Ingen som känner till? Den minsta fågeln, den heter... Oj, oj! Känner du till den? Nej. Den kommer alltså ifrån Värmland, en liten by som heter Torsby. Uh-huh. Den är så liten och så har den så långa testiklar. Och när den kommer in för landning så... Oj, oj, säger den. Ja, jag vet inte. Men fina grevinnan, konsulinnan, hon var tidigare endast fru till matthandlaren, men han hade blivit konsul, därmed hade hon blivit konsulina, och då var hon tvungen att skaffa sig hembiträde. Så såg det till i fina kretsar. Så hon skaffade sig Frida, som kom utifrån landet, som skulle hjälpa till vid fina middag. Hon arrangerade genast en finare middag. Och så hade hon en liten silverklocka som hon ringde i. För då skulle Frida komma in och hjälpa till. Så då satt vi i förrätten och pinglade hon lite i klockan. Men det kom ingen Frida. Pinglade lite till, kom ingen Frida. Men så kom till slut Frida. Så, varför håller Frida hus? Jag pinglar ju i klockan. Jag har varit och pinkat. Frida, man säger inte så. Man säger, jag har tvättat händerna. Och hon plockar ut och så fortlöper middagen. Den här blamagen lägger sig väl så småningom på något sätt. Men i desserten så är det något som önskar stå lite mer madeira kanske. Hon pinglar då i klockan. Pinglar i klockan. Pinglar i klockan. Nej, men så här, som fina damer gör. Kommer in Frida förrän efter långt, långt om länge. Då kommer Frida. Frun pinglar. Vad har Frida hållit hus? Jag har tvättat händerna. Ja, men det tar väl inte så lång tid. Ja, men jag har ju skätet också. Ja. Jag får tänka på hur tankarna går egentligen, men VM i slägga på 60-talet. Är det någon som var med? Nej. Inte på... Nej. Ja, okej. Ja, bra. Jo, det var VM i slägga. Det fanns två stycken riktigt stora favoriter. Det var en amerikan och en tysk som hade visat väldigt bra på försöken då, sådär.
Och så en pitebo som var lite sådär, man visste inte riktigt. En liten mörk häst. Kan gå dåligt, kan gå bra. Och så sätter tävlingen igång. Amerikanen fattar släggan. Han vevar runt. Och han får iväg ett kast som är bra. Och det är 95 meter och det är världsrekord satt. Och publiken, vadå? Ja, de jublar. Ja, får vi höra på lite. Oh! Så lät det. Och alla journalisterna rusar dit och frågar, hur är det möjligt? Vad har du gjort? Berätta. Och nu ska vi veta att det här var 60-talet och det var inte förbjudet med preparat och saker som man blev pigg och stark av. Så han svarar väldigt stolt att jag har provat såna här, vad heter det, anabola steroider. Fungerar jävligt bra, man blir pigg och stark och man orkar mycket. Kan jag rekommendera. Ja, så det var ju liksom världsrekordet satt, men det var ju ändå tysken kvar som skulle göra sitt. Så han går väl in, en ganska kraftig kille faktiskt, tar tag i släggan och ingen har väl den. Ja. Och han lever väl runt och han får iväg ett jättekast och det är 120 meter och det är nytt världsrekord igen. Hur låter det? Jo! Ja! Ja, det är fantastiskt. Det är underbart. Alla journalisterna rusar dit. Hur är det möjligt? Berätta vad du har gjort. Ja, vi har en metoden här hemma i Tyskland. Vi prövar, man byter den bloden strax innan tävling. Man får mycket bra och fin syresättning och blir väldigt pikt. Blir man. Ja, man blir pikt. Och okej, vi måste ju ändå fortsätta tävling för sakens skull. Fast jag menar, vem kan slå 120 meter? Ni vet ju själva. Så kommer då Piteboen, den enda som är kvar. En liten ynklig kille, lite krokig, lite sen. Han ser trött och bakis ut. Och, han går fram och han tar tag i släggan och han får på något vis nästan upp den. Och han rullar runt och får iväg ett kast. Och kastar alltså utanför stadion. Förstår ni? Denna lilla man kastar utanför stadion. Det är helt otroligt. Och alltså det är över 200 meter och publiken... Ja! Ja! Underbart! Och alla rusar dit. Hur är det möjligt? Berätta. Jag vet inte, det är väl något märkvärdigt. Alltså, farsan han jobbar ju åt AMS och han sa åt mig när jag var liten att ja, grabben, om du någon gång säger någonting som liknar ett arbetsredskap så kasta ner åt helvete. Och så finns det den här akademiken, den här snustorra som ska berätta historien. Han berättar så här. Jag blev bjuden till en stuga här i Härjedalen under semestern och det var flera mil till närmsta granne, frisk luft och stärkande skogspromenader. Oj då, sa den andra, hur var det? Jag har inte en aning, jag får till Las Palmas istället. Fast det är inte så kul. Du ser ju rent häng ut. Är du deppig? Jag är tvungen att avliva min hund. Vad säger du? Blev han galen? Galen och galen. Han blev ju inte glad precis.